Däremot har du nu det här med är. Mycket är som vi ser om jag har råkat då. Däremot är det då. Och det är bjudet då. Två halvar på att det är arbors då. Sen det är vågat då. Däremot är det säkert och skissen där jag har råkat då. Och det är så. Ona yuğut akrabaz da ona şun dehdi on bu obur bitova zedeci ayet şun de o bu bir bu tunu şu ikortoş hayat da on yel hırıyo gaz otur da inşallah da on tu de o gahve gado ta kştori beyata da on kıdaşı ögle de olsa der dalilı şu da on to de kaçılız o yeri on şu bu rahmat sila Allah-u Akbar da üşüyü imai bolak والله تان دي خوش المدو تاسيس دو اخر مايو ديو نا ادخل يو تان تان دي عمي خوات تان جنا يوش با دي جات ميل بيش وو جنا والله بيتر وات يوش با دي جات بيش وك بيتر موات يا يوش يتر مايا سويدو تخو دي قاتشاس بيزيس روك مايا سا اكوارت واش قو يوش لعيو غو در مايو